Kommer, kommer du ihåg MP3-kungen? <laughs> en gång i tiden så fanns ju faktiskt inte Spotify utan musik var något man tankade ner i sin iPod eller så tankade man ner den i sin Jens of Sweden-flashspelare. Jens Nylander, entreprenören som runt 2003 kickade igång företaget Jens of Sweden, importerade MP3-spelare och sålde 50 000 redan första året. Gjorde en fantastisk framgångssaga med det företaget. Det gick som en raket, alla skulle ha MP3-spelare. Och sen dog det som en pannkaka. Jens Nylander själv kom tillbaka med Jays, som var lurar. Och det dog också som en pannkaka och rätt hårt dessutom. Man skulle kunna tro att en sån snubbe blir lite stukad men det blir han inte. Så idag ska vi prata om två saker. Vi ska prata om revansch som drivkraft och vi ska prata om att återanvända gammal teknik. Och bara helt kort om det här med revansch som drivkraft. 2014 så kickade Jens Nylander efter ett par års tystnad igång sitt nya företag som heter Automile som satsar på att hålla koll på företags bilflotta. Att man ska få bättre koll på sina bilar, hur de kör, hur de mår, var de befinner sig någonstans och så vidare. Och det ska vi prata mer om. Men som sagt, bara ett ord om det här med revansch. För jag tycker det är så häftigt med folk som kommer tillbaka. Och skälet till att vi pratar om det just nu, det är att Jens Nylander och hans Automail, förra veckan, 19 oktober, det hände för mycket förra veckan, Han hann inte få med allt. Um, drog in en investering på 280 miljoner dollar. Eh, 280 miljoner kronor, förlåt. Nästan 300 miljoner kronor. Eh, de har en omsättning nu på, på 70 miljoner om året i svenska pengar. Eh, företaget har, eh, har kontor i tre länder. Och det här tuffar på. om en investering på 280 miljoner kronor från tunga investerare, duktiga investerare så känns det som att han har hittat en ny plattform här och kanske har fått den revanschen. Jag tycker det är så häftigt med de här entreprenörerna som, som går på sina smällar och, och så, men som inte ger upp utan som kommer igen och igen och igen. tip Jens, jag hoppas du lyssnar på detta. Eh, mycket imponerande. Så skiftar vi över till teknikspåret istället. För att vad Automile började att göra, vad som är deras kärna egentligen, det handlar om att, att hålla koll på, på bilflottan med fokus på, på bilen egentligen kan man säga. Och numera kan man använda mobiltelefonen för den här trackingen men det är inte det intressanta egentligen. Det intressanta är att sen 2001 i alla bilar som säljs så sitter det ett litet uttag som heter OBD2. Um, och, och Det här uttaget använder verkstaden för att jacka in analysutrustning när du kommer in med din bil. Så att de kan läsa av bilens historik och, och hur den mår och så vidare. Men det där uttaget det sitter ju där liksom. Och det är dessutom lite strömförsörjning i det där uttaget och så. Och då tänkte Jens Nylander, ungefär samtidigt som en del andra entreprenörer att vänta nu här, det där uttaget borde man ju kunna utnyttja till någonting. Alltså föddes Automile Box. Det heter box numera, innan var det bara automile. Men automail Box är den här lilla dosan som du alltså jackar in i OBD2-uttaget. Så det taget har funnits där sen 2001. 2014 så kickar den här entreprenören Jens Nylander igång ett företag som bygger på att du in en dosa i den här kontakten. Och sen sitter den i plugga där. Då innehåller den en GPS, den innehåller lite rörelsesensorer och den innehåller ett litet mikrosim som gör att den kan kommunicera med, med mobilnätet. Och det här kan den göra i 52 länder om jag inte minns fel. Så du bara jackar i den och så sitter den där och så kickar du igång din applikation. Och i den applikationen sen så kan du se exakt var din bil befinner sig. Du kan se hur fort den kör. Du kan få en lista på alla dina senaste resor. Du kan, vilket man nu då jobbar mer och mer med, du kan checka in i bilen så att det är olika personer. Du kan se vem som sitter i den. Du kan, du kan naturligtvis bygga körjournaler runt det här. Du kan göra massor med saker. Du kan sätta geofencing så att om bilen kör in eller ut ur ett visst område så får du notifiering och det finns ett öppet API till det. Ja, ni vet det här är det är en häftig funktion. Men det som gör mig så jäkla glad det är just att, att liksom tänka den tanken. Att vänta här nu, det här uttaget som sitter här det kan vi ju faktiskt använda till någonting mer än att bara verkstaden ska jacka in sin plugg i det. Och det här med att återanvända teknik eller att använda tekniska möjligheter till saker och ting som de inte riktigt var tänkta för från början. Det tror jag att vi behöver klura mer på. Och det behöver inte vara så att det är jättegamla grejer. Jag kan till exempel konstatera, jag hoppas jag att ni har ätit frukost, men jag har ju en, en digital våg som jag ställer mig på varje morgon. Den digitala vågen är superkänslig. Det betyder alltså att om jag väger mig en gång innan jag går på morgontoaletten och en gång efter att jag går på morgontoaletten så kan sjukvården utifrån de här datauppgifterna extrahera information om hur mycket morgontoalett jag har haft. Och Det var ju inte det vågen var tänkt för från början men det är en sån här bo bonuseffekt, en sidoeffekt som du kan få av tekniken. Och jag tänker att vi ska träna lite grann på det. Så att idag så ska vi kuta omkring och så ska vi titta på all den här tekniken som vi har runt omkring oss. Gammal och ny teknik. Och så ska vi klura på hur skulle vi kunna använda den till någonting som den från början inte var avsedd för? Och vem vet, du är kanske nästa Jens Nylander då och kan se fram emot en investering på 280 miljoner om tre år. Jag håller tummarna för dig.